För några år sedan så såg jag Daniel Carlsson i TV och han sjöng Unchained Melody. Och det var ett väldigt stort ögonblick. Jag som älskar filmen Ghost och har sett den här drejarscenen med den låten 1000 gånger. Så att, jag blev lite sugen på att träffa The Moniker och just dreja och prata lite kärlek med honom. Hej! Jättebra. Härligt, det här ska bli askul. Okej, vet ni vad ni ska göra, hur ni ska göra nu då? Nej. Nej. Med bredbent. Ja, nära skivan som vi går. Ja, nu kör vi. Och sen så måste ni hela tiden ha blöta händer. Hela tiden blöta händer. Och så ska ni börja med att få den centrerat, som heter alltså jämn. Sen gör ni ett hål i den. Och sen drar ni upp. Okej. Okay. Nu lyssnar inte jag. Nu lyssnar inte jag alls bra där. Vad sa du nu? Centrerad? Du måste centrera först så den är jämn. Och ni måste hela tiden ha blöta händer. Och sen gör ni hål i. Så, hål mitt i. Ja, just det. Man måste göra ett hål i den. Ja. Med tummarna tror jag. Alltså. Ja, typ. Och sen så drar ni upp sidorna. Ja, formar. Medan skivan hela tiden snurrar. Det är många komponenter här. Ja, det är det. Det är svårt. Det är jättesvårt det här. Men det var väldigt romantiskt det här. Ja, ljuset gör ju mycket här inne. Lysrören? Ja. Och det hade varit ännu mer romantiskt med lite tända ljus och så. Det hade det faktiskt. Skulle du ta hit någon på dejt? Är det här en bra första dejt? Jag är ju svindålig på just första dejt. Är jag. Varför då? Hur menar du då? Antingen så slår jag på stora trumman. Eller så gör jag motsatsen. Förstår du vad jag menar? Men lite manodepressivt beteende. Man är väl inget dåligt? Ja. Eller har du blivit bemött av någon som bara, nej nu går det för fort? Ja, första dejt. Jag har inte haft så många första dejts. Det är väldigt lugnt och fridfullt det här i alla fall tycker jag. Ja, jag tycker du gör det jättebra där borta. Jag vet inte riktigt vad det ska bli än, men nu ska du ställa upp en Melodifestivalen. Ja, det ska jag. Och du heter The Moniker. Ja. Var kommer det ifrån? Du, det är ett alldeles för bra artistnamn för att bara ligga och skräpa tänkte jag. Har det funnits länge? Nej, det har funnits något år. Det betyder ju liksom smeknamn eller artistnamn så här. Mm. Plus att min mor heter Monica. Mm. Och då blir jag ju The Moniker. Lea, och slänger lera omkring mig. Så... Så det är skönt att gömma sig i ett namn ibland. Ja. Gå in i någon roll. Ja, för du är ju Daniel Carlsson. Ja, det är jag. Med svenska folket. Ja. Ja. Sådär. Hur går det för dig? Hur bra som helst. Jag är klar. Du är också klar. Mm. Så... Vad fint det blev när du gjorde de här små grejerna runt om. Ja visst, en liten så här piff på det hela. Mm, väldigt personligt. Och jag har gjort en liten vas. Ja. Väldigt personlig också. Som är extremt vacker. Oh, tack så mycket. Ja, då var vi väl klara här. Ja, det tycker jag. Men det är en liten sak som jag gärna skulle vilja. Ja, du har inte fått mitt nummer än. Nej, men dessutom så tänkte jag att du kanske kunde sjunga Unchained Melody för mig. Ska jag då skulle jag bli så himla glad. Ja, du ser jag börjar pilla här med saker. Jag blir nervös nu. Ja. Nej, för att det brukar jag göra liksom tredje dejten. Okej. Okay. Ja, nu börjar den snurra här och saker händer. Vill du att jag ska sjunga den nu? Ja, gärna. Jag skulle bli jätteglad. Vad speciellt. Jag blir också så här helt generad. Jag klarar inte. 1, 2, 3, 4. Oh my love, my darling, I've hungered for your touch a long, lonely time. In time goes by so slowly, and time can do so much. All you still speed your love to